Vänner, Almedalsbesökare, alla ni som samlats här i parken, alla ni som sitter hemma och följer oss framför tvn. Ni är välkomna hit. Välkomna till Vänsterpartiets dag i Almedalen. Som så många gånger tidigare så går Vänsterpartiet före och de andra partierna kommer efter så småningom. Jag tänker tala om sjukvården här ikväll. Om en ekonomi som fungerar för alla. Om villkoren i välfärden. Och om regeringens ovilja att göra Sverige mer jämlikt. Men innan jag gör det så måste jag ta upp någonting helt annat. Något som är så orimligt att jag hade hoppats att aldrig behöva ta upp det i ett tal. Men nu är det så här. På torsdag så kommer en nazistisk terrorgrupp hit till Almedalen. Det är en organisation vars medlemmar är dömda eller under åtal för dåd och attacker mot flyktingar, mot hbtq-personer, mot politiska motståndare. De har aktivister som har fått paramilitär utbildning i Ryssland. Deras närvaro utgör ett konkret hot mot andra människor. Många som hade tänkt delta här, som hade önskat att delta här i Almedalen, de stannar hemma i år för att de känner sig inte säkra här. Så kan det inte fortsätta. Så ska det inte vara. Vi i Vänsterpartiet, vi anser att nazistgruppen som hotar, som misshandlar andra, inte borde ha fått tillstånd att vara här. Därför har vi överklagat polistillståndet. På samma sätt så tycker vi att det är helt orimligt att svenska judar ska behöva tolerera skränande, våldsamma nazister som demonstrerar på årsdagen av Kristallnatten. Eller att flyktingar ska flyttas för att nazister ska marschera. Mina vänner, vi vet. Vi vet vad de vill. Vi ser vad de gör. Och vi tänker inte låta dem ta över våra gator och våra torg. Nej, vi fortsätter vårt demokratiska arbete. För det finns ju problem i Sverige som måste lösas. Idag ska jag tala om sjukvården. Om dess brister och om dess ojämlikhet. Jag ska göra det eftersom vården är så viktig för oss alla. Och för att den säger så mycket om det samhälle som vi lever i. När min äldsta dotter föddes på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg, då ändrades livet för alltid. Det var så mycket som skedde koncentrerat där under natten och de tidiga morgontimmarna på BB. Där möttes nervositet och oro med förväntan och en lycka av en sort som jag aldrig hade känt tidigare. Ett nytt liv hade kommit och med det också ett nytt liv för mig. Att få barn, det tillhör det absolut största i livet. Och precis som så många andra av livets stora ögonblick och vändpunkter så sker det inom vården. Vi lotsas igenom det hela av trygga, professionella barnmorskor och undersköterskor. Av läkare och sjuksköterskor. De tar hand om oss. De stöttar, de hjälper och ibland så får de trösta oss. De gör några av de viktigaste jobben som finns i det här samhället. Men allt för många som arbetar i vården, de har en vardag som är präglad av stress och små möjligheter att påverka det egna arbetet.
För allt för många är det bara tröttheten kvar efter ett långt skift. När man äntligen kommer hem och får träffa barn och familj så är orken slut och ibland så är humöret därefter. Låga löner och dåliga scheman. Det är inte bara ett problem för de som arbetar i vården. Det är också ett problem för alla oss som vill ha en bra sjukvård. Ett problem som måste lösas. Personalflykten och att allt för få vill utbilda sig till viktiga yrken. Det håller tillbaka den svenska sjukvården. Vi ser föräldrar som sitter i timmar och väntar med sitt barn i knät på akuten. Vi ser hur efterlängtade operationer ställs in. Det sker en vanskötsel av sjukvården som har skrämt iväg nödvändig personal. Vi kan inte låta det här fortsätta. Den som menar allvar med att förbättra den svenska sjukvården måste förbättra villkoren för personalen. Vi måste få en rimlig bemanning och en arbetsmiljö som fungerar. Vi måste satsa på landstingens ekonomi så att löner och villkor kan förbättras. Det är därför som vi i Vänsterpartiet har kämpat igenom 10 årliga extra miljarder till välfärden. Nu under våren har vi drivit på igen och fått igenom ytterligare 2 miljarder kronor just för att förbättra villkoren för de som arbetar i sjukvården. Ibland så får jag frågan, varför ska man rösta på Vänsterpartiet egentligen? Ja, det är 12 miljarder anledningar. Det finns så många som talar om mer resurser till sjukvården. Vi ser till att det blir verklighet. Men vi inser också att mer måste göras. Det behövs nya idéer. Det behövs arbetstidsförkortning. Häromveckan så besökte jag akutmottagningen på Huddinge sjukhus. Där har man haft stora problem med sjukskrivningar och att så många slutade efter kort tid. Men efter att man lyssnat på sin egen personal så kortades arbetstiden till 32 timmar i veckan med samma lön som innan. Och det fungerade. Nu ligger sjukskrivningarna plötsligt under genomsnittet. Och det har blivit mycket lättare att rekrytera. Personalomsättningen har i stort sett halverats. Och det vore förstås värt att betala för. Men var det då så fruktansvärt dyrt? Men faktum är, det kostar inte mer än vad det gjorde tidigare. Och för den enskilda undersköterskan eller sjuksköterskan så har livet blivit bättre. Nu finns det tid för återhämtning. En av dem beskrev för mig hur hennes arbetsplats hade förändrats. Folk är inte trötta och gnälliga längre. Det är en helt annan stämning nu. Men trots de här lysande resultaten så vill Moderaterna som styr över sjukhuset avsluta det här projektet. De kan inte tolerera någonting som kortade arbetstid för vanlig vårdpersonal. Vi i Vänsterpartiet, vi säger precis tvärtom. Vi säger, det här, det vill vi sprida. Vi vill att fler ska få ta del av kortare arbetstid. Vi vill att fler ska få tid att vila upp sig, tid för vänner, tid för familj. Hur kan det då komma sig att vårdpersonalens dåliga villkor bara får fortsätta så här år efter år? Det hänger ihop med att de som berörs, ja, de är ju främst kvinnor. Kvinnors arbete värderas fortfarande lägre än mäns. I kvinnodominerade yrken så är lönerna lägre och villkoren är sämre. Kvinnor får därmed mindre makt över sina egna liv och vardagen blir tyngre. Och sen, efter ett långt arbetsliv, då fortsätter orättvisan. Genom att den lägre lönen ger en lägre pension. Det är en orättvisa som borde vara borta i Sverige 2017. För det här håller inte i längden. Resultatet är ju det som vi ser.
att det är svårt att få tag i personal. För få som utbildar sig, för många som slutar, det blir en sämre vård. Vi måste bota sjukvården från den allvarliga sjuka som heter patriarkatet. Det är dags att kvinnodominerade yrken äntligen får de löner och de arbetsvillkor som de förtjänar. För några år sedan så bodde jag med min familj i New York. Och det finns mycket som jag tycker bra om USA. Men sjukvården i USA, den fick mig att längta hem. En dag när jag var ute och gick på Fire Island så skadade jag ett finger. I Sverige så hade jag tänkt så här. Var finns närmaste vårdcentral? Var finns närmaste sjukhus? I USA fick jag tänka så här. Var gäller min sjukförsäkring? Hur långt måste jag åka för att få hjälp? Jag fick ringa runt sjukhus, försäkringsbolaget. Till slut fick jag tag på ett sjukhus dit jag var välkommen. Men jag var tvungen att åka flera timmar på vägen för att komma dit. Då hade jag ändå förmånen att ha en försäkring. Många vanliga amerikaner, miljoner vanliga amerikaner, hade inte kunnat få den hjälp de behövde. De hade fått betala dyrt ur egen plånbok. Och har man inte pengarna, ja då står man där. När mina amerikanska vänner och bekanta fick ett nytt jobb och berättade det för sina vänner eller för mig, så var den första frågan alltid: får du sjukvårdsförsäkring? Och gäller den dina barn? Gäller den din sambo också? Det viktigaste och det allra mest grundläggande i livet, att få vård när man behöver det, det kunde de inte lita på samhället för. För det så är de utlämnade åt arbetsgivare och försäkringsbolag. I Sverige är det ju annorlunda. Vi har en sjukvård som vi betalar för tillsammans. Ändå så finns orostecknen där. Antalet privata sjukvårdsförsäkringar har ökat explosionsartat. Och när de som har råd skaffar sig privata vårdförsäkringar, ja då vill de naturligtvis ha vård först. Då minskar också deras intresse att vara med och betala för den vård som är till för oss alla. När välfärden istället hålls ihop för oss alla tillsammans, då bryr vi oss om att den håller högsta möjliga kvalitet, både för mig och för dig. Den generella välfärden, det är en av de bästa saker som arbetarrörelsen har skapat i det här landet. Det är värt att värna. Det är därför som vi vill ha en lag som slår fast att i den gemensamt finansierade vården så ska ingen trängas undan bara för att den saknar en privat försäkring. Men högern, de ser det på ett annat vis. När riksdagen nyligen röstade om ett lagförslag med den innebörden så röstade de borgerliga partierna och Sverigedemokraterna nej. De vill inte göra någonting åt det här. De vill ha mer marknad, mer att den egna plånboken ska få styra. Men vi tänker slå vakt om en bra sjukvård för alla. Grundprincipen gäller, i välfärden så ska vi alla behandlas lika. De borgerliga partierna, de har av ideologiska skäl sålt ut och kommersialiserat. Pengar som vi har betalat i skatt för att ge oss bästa möjliga vård, de försvinner nu till vinster åt riskkapitalbolag. Vi har fått vårdcentraler och vi har fått sjukhus som drivs att konkurrera med varandra istället för att samarbeta. Vi har fått någonting så absurt som vårdcentraler som siktar in sig på de friska istället för på de sjuka. Vi har fått en jakt på snabba vinster som gör att vårdens resurser dras till rika områden. Då blir det mindre kvar för de som bor i förorter och på landsbygd. Om man vill se hur vården ser ut när privatiseringsivrarna har fått fria händer, då ska man titta i Stockholm.
Där har borgerliga politiker i praktiken skänkt bort vårdcentraler värda miljoner till privata företag. Där finns gynmottagningar som ger läkarna bonus ju mer de skär i kvinnors kroppar. För att förstå hur privatiseringsextrema de är så kan man tänka på att Moderaterna till och med vill låta företag köpa namnen på själva tunnelbanestationerna. Man ser det framför sig. Nästa stopp, Karematorget, avstigning samtliga. Men vården ska ju vara sån att man tryggt kan leva sitt liv och veta att den finns där den dag man behöver den. Vi som är här, vi är olika varann på så många olika sätt. Vi har olika drömmar och olika erfarenheter av livet. Men vi har alla en kropp, och en kropp den kan ju gå sönder. Det kan vara när man är på väg till jobbet en helt vanlig februarimorgon, så halkar man plötsligt på en isfläck och bryter höger fotled. Det hände mig förra året. Jag fick åka ambulans in till Södersjukhuset. Och just där hade jag faktiskt varit strax innan på ett studiebesök. Men nu var jag där som patient och jag hade en otrolig smärta. För den som vill studera vården så var det här riktigt lärorikt. Även om jag rekommenderar andra metoder för studiebesöken. Och den vård som jag mötte där, den var verkligen professionell. Jag fick vänta, men jag vet ju hur otroligt mycket personalen har att göra. Och jag vet att de måste prioritera. De mest brådskande först. Jag fick vara kvar 2 nätter och jag fick hoppa på kryckor i några månader. Men ganska snart så var jag återställd och jag kunde ge mig ut på en löprunda igen. Jag fick väldigt bra hjälp. Ändå är det ju så tydligt hur mycket som behöver göras för sjukvården. I budgetförhandlingarna så har Vänsterpartiet fått igenom en hel rad med satsningar. Det gör mig lite stolt som ordförande i Vänsterpartiet. Vi har gjort 2 satsningar på förlossningsvården. De 10 årliga vänstermiljarderna till välfärden, de betyder mycket. Vi har gjort det gratis att besöka öppenvården för de som är över 85. Och vi har tagit bort avgifterna för mammografi. Något som jag känner särskilt mycket för, det är att vi har gjort satsningar på barn- och ungdomspsykiatrin. Och där behöver mer göras. Den tonåring som lider av oro eller depression ska inte lämnas utan hjälp. När vi är som allra skörast ska vi få det bästa stödet. Idag har vi presenterat ett förslag om dygnet runt öppet i primärvården. Och det är viktigt eftersom allt för många idag tvingas åka till akutmottagningen för att vårdcentralen har stängt. Så kan vi korta väntetiderna både för dem och för dem som faktiskt måste till en akutmottagning. Du ska få vård nära dig. Du ska få den när du behöver det. Vi vet ju allihopa att det behövs mer resurser till sjukvården och andra delar av välfärden. När det inte satsas, det är då personalen försvinner. Och ibland så försvinner hela avdelningar. Vad nedskärningar innebär, det vet man i Sollefteå. När deras BB skulle läggas ner så valde Sollefteborna att ockupera det. Jag besökte dem i vintras och jag möttes av en enorm värme och sammanhållning där de satt med sina kaffetermosar och försvarade sitt BB. De slog fast att även de som bor där ska ha rätt till en bra sjukvård, att ingen ska lämnas efter, att det måste gå att få en bra sjukvård och att få leva i hela Sverige. Är det då så att Sverige är fattigt? Har vi inte råd med en bra sjukvård? Nej, läget är ju det att Sverige är rikare än någonsin. Sverige har fler miljardärer än någonsin. Tillsammans så äger de dubbelt så mycket som hela den svenska statsbudgeten. Pengar, det finns.
Och vi var många som blev upprörda när vi läste om butiksbiträdet Lilian. Hon är 67 år och jobbar i kassan på matkedjan Willys. Där har hon jobbat i 12 år. Nu är hennes knän utslitna. Tidningen ETC, de jämförde hur mycket skatt Lilian betalar med hur mycket som betalas av Antonia Axelsson Jonsson. Den miljardär som tillsammans med sin familj äger Willys. Och det visar sig att medan Lilian betalade 23% i skatt så betalade Axelsson Jonsson bara 18. Miljardären som tjänar flera miljoner i månaden har alltså lägre skatt än hon som sitter i kassan. Det är faktiskt helt orimligt. Men hur kunde det bli så här? Vad beror det på? Jo, miljardären får sin inkomst från kapital, från aktier och från andra värdepapper. Och där är skatterna låga i Sverige. Och det finns stora möjligheter att trixa lite och planera lite så de blir ännu lägre. Det är också de rikaste i samhället som kan göra de största skatteavdragen. Skattesystemet är helt enkelt riggat för de rika. Skattesystemet är riggat för Antonia Axelsson Jonsson. Samtidigt så vet ju vi var de får sina pengar ifrån. Antonia Axelsson Jonssons rikedomar, de skapas ju inte av några aktier eller andra värdepapper. Hennes rikedomar, liksom all annan rikedom, kommer från det arbete som görs av Lilian och alla de andra anställda. Utan dem... Ja, det är värt en applåd. Applåd för dem. Utan alla de vanliga anställdas slit så skulle miljardärerna inte ha någonting alls. Och ändå gör de allt för att inte betala tillbaka. Vårt parti Vänsterpartiet, vi driver på för att de allra längst där uppe ska vara med och bidra mer. Men hittills så har Socialdemokraterna inte velat införa någon progressiv skatt på kapitalinkomster. Samma sak med skatt på de största förmögenheterna. Det finns stora hål i den svenska välfärden. Ändå behåller de ett skattesystem där de rikaste har lägre skatt än andra. Och denna Socialdemokraternas dragning högerut, den syns också i själva regeringsfrågan. Det kan bli ett komplicerat läge i riksdagen efter valet nästa år. Då måste vi hantera det. Och det är vi i Vänsterpartiet väl medvetna om och förberedda på. Men innan det så måste man ju faktiskt veta vad man vill. Och vilket håll man vill gå åt. Vill man åt höger? Vill man åt vänster? Och för mig så är det bara så självklart att det är de ensamstående föräldrarna. Alla ungdomarna som vill ha en bostad. De äldre med allt för låg pension. Alla de med otrygga jobb. Att det är deras tur att vara vinnarna nu. Att det är Lilian som ska vara vinnaren, inte miljardären som äger företaget som hon arbetar på. Det är åt det hållet som vi ska gå. Inte åt Liberalernas och Centerpartiets håll med ökande klassklyftor. Men tyvärr så är det dit som Socialdemokraterna verkar vilja. Att regera med borgerliga partier. Då blir politiken en annan. Det är skillnad mellan vänster och höger i politiken. Ja, Socialdemokraterna de vill till och med förhandla med högern nu. I ett läge när det egentligen inte finns någon att förhandla med. Annie Lööf, hon vägrar ju förhandla. Ebba Busch Thor, hon bråkar med Annie Lööf. Jan Björklund verkar ha fullt upp med sitt eget parti. Och vad Anna Kinberg Batra riktigt menar med sina inövade repliker, det är det få som förstår.
Och det är kanske inte någon riktig slump att de brukar kallas för AKB. Aldrig klara besked. Det fanns en tid när det var självklart för Socialdemokraterna att ta fighten för jämlikhet och solidaritet. Att stå upp mot storföretagen även då högern väsnades. Men det var ju ett tag sedan nu. Idag behövs det en ny kraft. Det behövs en ny kraft för att minska de ekonomiska klyftorna. Det behövs för att få en flyktingpolitik som inte splittrar familjer. Det behövs för klimatet. Och det behövs för en riktigt bra sjukvård, fri från vinstjakt, fri från privatiseringsexperiment. Natten då min äldsta dotter föddes och dagen då mina tvillingar kom till världen, det tillhör de lyckligaste stunderna i mitt liv. Sjukvården rymmer ju hela livet. Den rymmer de här lyckoögonblicken. Men det rymmer också sorgen. På Svenska kyrkans hospice i Göteborg på Hisingen så tog jag avsked av min pappa. Han hade varit sjuk ganska länge. Det fanns ingenting kvar som läkarna kunde göra längre. Men i allt det här svåra så gav man honom en fin sista tid. Han fick dö i värdighet och i omsorg. Jag minns den sista dagen väldigt väl. Vi rullade ut hans säng under en stor kastanj på gården som precis hade slagit ut. Det var en vacker majdag. Där satt vi. Där tog vi farväl. Så kan den svenska sjukvården också se ut. I sjukvården så ryms livets början och livets slut. Och mycket av det största som sker däremellan. Vi är ju människor. Och vi behöver varandra. Sällan blir det så tydligt som i sjukvården. Vi kommer till livet nakna och hjälplösa. Och vi måste helt enkelt lita på att människor runt omkring oss tar hand om oss. Ofta lämnar vi livet på samma sätt. I andras omvårdnad, i andras tröst. Ett bra samhälle, det är ett samhälle där vi tar hand om varandra. Idag är jag stark och jag hjälper dig. Imorgon så är det du som hjälper mig. Vi hjälps åt. Det är innebörden i den sjukvård som vi betalar för tillsammans och som vi fördelar efter behov. Det är innebörden i allt det som vi bygger upp tillsammans och som finns där när vi behöver det. Förskolan som du lämnar dina barn på. Hemtjänstens personal som ser till att även du som behöver hjälp, får komma ut i sommarsolen. Det är innebörden i den modernaste högteknologiska vårdutrustningen och i den tröstande handen på axeln. Kvinnojouren, alla ambulanserna, det bokstavligen livsviktiga och det som är viktigt för själva livet. Kulturskolans teateruppsättning för dina barn. Biblioteket där du utan avgift lånar deckarna som du ska läsa på stranden i sommar. Allt det där, det handlar ju om att vi i grunden ställer upp för varann. Allt det har vi. För att de som gick före oss vågade tro på att det var möjligt. För att de vägrade acceptera att det bara skulle erbjudas till några få. För att de såg till att göra det för oss alla. Och vi ser att nu är det upp till oss att försvara det och att bygga vidare på det. Och vi är så många som vill ha ett samhälle som är till för oss alla, inte bara de rikaste. Vi är så många som ser hur mycket bättre det blir när vi samarbetar. Vi behöver varann.
Och tillsammans kan vi göra det här samhället till någonting riktigt, riktigt bra. För det är vår tur nu. Tusen tack, Jonas Sjöstedt. Tack.